Kör hårt. Ja, skrapa lack. Ingenting. Åh, luckan. Den är väl ingen färs ändå. Nej. Slåss under skiten. Den håller ju för fan. Skräp. Ta tork. Solucka. Nej, det är plast. Mot i huvudet för den var det. Nej, jag ska rösta buckor där, ja. Du får rösta på ett slag. Eka fint. Sju fart. Vad fan är silvertejp? Det reagerar inte jag på. Det är plast. Nej, det är inte plast. Det är inte plast. Det är inte plåt. Det är fan, det är så jävla tungt. Här, två gånger till där. Tanklogg är sikt bra. Tankar vet jag.